Kursansvarig, lärare och studieadministratör kan lägga nytt anslag på en kursyta. Och det gör man enklast genom att gå till startsidan. Och sen hittar man nytt anslag ungefär högst upp till höger. Så jag klickar på det nu. Och då skriver jag en titel och ett innehåll. Det här är ju en textruta som finns på många ställen på Canvas. Och du vet ju säkert att du kan infoga olika saker som bilder och dokument och så vidare. Så det kan du göra även här om du skulle vilja det. I det här fallet behöver jag inte göra det. Utan jag ska istället fundera på ifall jag vill att studenter ska kunna kommentera. Det vill jag inte, så jag bockar av den. Om du låter den vara kvar så behöver du vara beredd på att gå in och titta och också svara på de responser du eventuellt får. Sen har vi ett lite annorlunda utseende här och det gäller ju då om du vill senare publicera det här. Till exempel om jag väljer en måndag lite längre fram och att jag vill publicera det här på morgonen 7:30 så kommer det här att senare publiceras under den här tiden. Likadant under till-rutorna här, ifall du väljer då att det här ska synas till fredag, ja, under en viss tid, till klockan 1 till exempel, så innebär detta att det här anslaget kommer endast att publiceras och vara synligt mellan den 9 september 7:30 till och med den 13 september klockan 13. Det innebär ju att du har väldigt bra koll på när saker och ting ska synas. I mitt fall så vill jag inte ha någonting av det, så jag tar bort det här. Och det innebär ju då att när jag klickar på publicera så kommer det här att synas direkt och att det kommer att vara tillgängligt så länge kursen finns. Jag klickar på publicera. Nu ser det ut som att det finns en svara-knapp och då kan man ju bli lite orolig för att studenter ska kunna svara på det, trots att jag kryssade bort den här rutan. Men som standard är det så att dina lärarkollegor kan ge respons i detta, så det är inte avstängt. Om jag klickar på visa som student så ser jag att det här ämnet är stängt för kommentar. Så ingen fara alltså. Jag lämnar studentens vy. Och en sista sak. Om du tar visa som student för att kolla hur det ser ut när du senare lägger en publicering, så kommer du bara se att den finns inte där. Så att den visas inte ens att det kommer att senare publiceras. Så tänk på det när du har datum och visa som student. Lycka till med dina anslag.